Trean, går in på C. Jaha, fungerar datorn nu vet han? Bara strul där. Ja, it's alive, fick bli omstart och ett jävla strul. Vet inte vad det var. Precis, tänk på att jag misstänker att de kan se lasrar och sådär. Nu är det nog. Fyran är uppe på taket. Ja. Ja, fyran är nog skjuta här så länge. Jajamän. Ja. Konfar lite gubbar så länge med att ni är inne och krigar. Jajamän. Man kan sätta på patches och grej. Ja, jag så, jag har gjort det. Mm. Ja. Jag är inne på turven ifall ni undrar. Ja, bra. Ja, för fan, nu har vi dödskallar och allt vet du. CTS Totenkopp. Håll koll på hammon. Baksa, kärnom. Vad är det för typ av karta? Är det Desert eller Woodlands? Eller vad kör ni? Kör. Wood. Gött. Vilken är mest snipe i världen? Han tog till flykten. Över hit. Vad jävlar. Kartan ni kör, jag säger. Och sen. Ah, ja, precis. I'm under fire. Shit, det är lätt nära. Ja, men ja. Ni kör sydöst till 3-1:an är där. Jag är själv. Är du själv? Ja. Jag tog in halsen. I see enemy. Ja, långt här. Insertion at early morning. Här kan vi se lite grejer. Mm-hmm. Har du inte någon i nedre fönster där? Det är status. Vi har en död. Jo, det är en jävla. Vem är hand, högerhanden? Trean. Lena hand igen. Lena hand igen. Ja, du och jag meckar fyran till den. Ettan är död. Trean sitter på rumpen. Inneskydd. Ja, oh, herregud. Blue for rooster, vet du. Jag hade en som rörde sig in i höger av muren där ute. Just det. Terrorist, här står det ju. Terrorist hunt, operation, one round play. Successful attempts, nod of ett. Over here! Då är precis allt där. 35 minuter kvar. Det är 8 fiender kvar. Nu står jag alltså i roosterrummet här, i red room. Askul! Det är klart det kan vara. Ah, snyggt jobbat. Ja, kompa för skaren ettan.
Ja, jag kör också den. Jag gillar den alltså. Jag gjorde en häftig konfi på M24, snipergeväret. Kommer hit! Snyggt. Oh, fuck. Granat. Det var en flash bara. Nej, jag röker ut den. Röker ut solken. Uff, det där ser farligt ut. Fönstret rakt fram bakom trädet. Antar. Concentrate. Concentrate. Härligt. Jag skjuter från höften bara. Rabababam. Bara gå in bland gunsplacingen när höften har trän. Helvete! Jag har en till va? Satt han ner. Möjligtvis en som klarar sig. Ja, han sitter och hostar i nätet. Kulan långt ner alltså. Det är inte kul. Fan, var det bakom eller? Ja, var beredd. Jag slår fyra. Jävla ett 50-25 gop. Ut, mm. Ser hur många är det kvar. Det är en kvar. Och så se om du är där du är uppe på höjden. Jag ser det ut som möjligtvis. Var beredd nu. Måste vara här uppe där du är. Finns ett tak också. Hoppsan. Han är ju här uppe på taket av den här jävla byggnaden. Upp med granat. Jag har ingen granat. Kuken. Hur fan kommer upp där? Jag måste ju komma upp väl. Ja, fyran hittat det. Skjutbanan här. Det är bra. Jag håller på att komma för ett bra...